Hej och välkomna till ännu en ny reklamfilm i denna gången. Denna gången samarbete med Arla Miniost. Arla Miniost. Det är såna här små pinnar i en sån här påse. Det finns i olika smaker. Än så länge två smaker tror jag. Det här är mild cheddar. Så kan man öppna så här. Och så är det bara en helt vanlig ostpinne. Enkel, nyttig, men god. Ja. Och det var allt för dagens reklamfilm. Ica Arlas miniost.